Tack för en trevlig påskmiddag, Mona. Jättegå. Jättegå. Eller ska jag säga fru kanin? Vi var ju båda med i Masked Singer. Nu är ju påskkärring, har jag ju sagt. Eller fru kanin. Alltså, jättehärligt. Äggen var jättegoda. Ja, det är jag som har värpt dem. Ja, men hörni, det har hänt en grej. Ja, alltså när Ebba Busch var här senast, vi kom med sig våran kortlek. Ja, ja, det är så typiskt henne. Hon kanske kan ge dig ett litet bidrag i alla fall. Jag har nämligen gått och köpt ett nytt spel. Och det är Riksdagen. Åh, ska vi spela Riksdagen? Och det har ju blivit ett väldigt populärt spel, hörni allihopa. Ja, men när man är i olika färger. Ja, men det är sossarna och det är Miljöpartiet och det är Moderaterna. Och så är det Liberalerna. Det kan bli rena rama dringdång. Var och en har alltså fyra toppar. Mina är röda. Det här är Persson, Palme, Löfven och Ingvar. Nu fick jag gröna toppar. Jag tycker inte om gröna. Det är Per Bolund. Jag gillar inte honom. Kan jag få någon annan färg? Gula toppar istället. Ha mina gula toppar. Det är nog ingen som vill vara liberal. Ja, och glöm inte att vi ska lägga någonting i mitten för den som vinner. Vem är det som har lagt ett tuggummi? Ja, det är jag! Men varför ska du lägga ett tuggummi när vi andra lägger 50 kronor? Det står här att varje spelare ska satsa någonting. Det kan vara pengar. Men det kan är ju mitt tuggummi. Har du tagit mitt tuggummi? Jävla fascister, ta ditt förbannade tuggummi. Herregud. Jag tar mitt kort här. Jag har inga sedlar. Så jag lägger det där som pant så länge. Nöjda nu eller? Högst börjar. 5. 3. Ja, nu är min tur här att twi. Fyra. 6. Hallå där fru kanin, va? Jag såg inte att det var en sexa, du tog ju bort handen precis innan jag såg att det var en sexa. Va? Det gjorde jag väl inte? Ja, men typiskt det, ja. Ser du, gick i politiken. Politiken korrumperar mig. Jag tycker att hon ska slå om. Så man är inte betrodd. Slå om! 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, ni kom dit på Moderaterna för att stå över tre kast. Det gör jag väl inte. Se här, 1, 2, 3, 4, 5. Jag hamnade där. Alltså, nu flyttade du så att du inte behövde komma på blott och slapp stå över tre kast. Ni kan ju inte det här. Alltså, om jag hamnar hos sossarna ska jag väl börja räkna därifrån som jag står. Du ska ju börja räkna från den klicken framför det partiet du står på. Och sen kommer du på blått och då får du stå över tre kast. Alltså, så här spelar vi aldrig hos Magdalena. Ja, och se vad som har hänt med henne då. Jag tycker att du ska slå om så det blir rätt från början. Herregud. 3. Är ni nöjda nu? Ja, fast egentligen är det fel. Ja, men du skulle ha... Tyst med, nu spelar jag. Atwi. Ska vi se. 4, då tar jag ut Adelsson. 1, 2, 3, 4, slår ut Palme. Du får börja om. Ja, nu tyckte du att du var rolig, va? Adelsson slår ut Palme. Kan säga att så var det banne mig inte 1985. Ja, men börja inte med dina gamla historier nu, Mona. Herregud. Tyst! Hallå! Jag koncentrerar mig. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hallå, vad gör du nu? Varför slog du om? Och det är väl klart jag får slå om när jag har en 6. Nej, men det står det ingenting i reglerna. Men det gör man väl alltid. Man gör det i FIA, man gör det i skattkammaren. Ja, jag tycker det är hemskt att ni sitter här och myglar på det här sättet. Det är vedertagen praxis att alltså när man slår en sexa, då får man slå ett extra slag. Ja, nu får du slå Eva så vi kommer vidare så vi kan fira lite påsk och lite trevligt också, eller hur tjejer? Och nu ska vi säga 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu slog jag ut lilla Marianne. Nu slår jag ut Marianne. Ja, det är väl klart. Om det hade varit Eva Ros som hade stått där, då hade jag låtit henne stå kvar. Eva Ros, vad har hon med det här att göra?
Tror inte du, Eva Rydberg, att jag förstår att hon betyder mycket mer för dig än vad jag betyder för dig? Alltså det har jag märkt när vi har spelat på Fredriksdal. Då står de där och skrattar åt mig. Alltså jag frågar bara, vem är din och vem är de utav de här topparna? Men herregud, hon måste ju få flytta när hon har slagit. Marianne är bara avundsjuk varför jag har varit med på Mello. Alltså jag har spelat i Bonusfamiljen, jag har spelat i Sjölyckan, jag har spelat allt i svensk tv och rubbet. Ja, kan ni vara vänliga och knipa nu? Varför det? För nu koncentrerar jag mig. Hjälps den om den kommer ner på golvet? Nej. Nej. Ja. Hur ska ni ha det nu då? Men flytta Ingvar, bara du gör det idag. En sexa. En sexa? Herregud, jag såg inte att det var en sexa. Så jag kan titta under bordet. Sagt är sagt, nu flyttar jag. En, två, tre, fyra, fem, sex. Anna, nu lugnar du ner dig lite, fru kanin. Alltså när du slog en femma förra gången, då började du från startklicken. Sen när du slog nu en sexa, så började du på klicken framför, inte sen. Och slapp komma in hos liberalerna och fick stå ute i kylan i alla fall, inte sent va? Det var ju ni som sa att jag skulle flytta Ingvar från den gula klicken. Då ska jag väl flytta Ingvar från den gula klicken. Varför gjorde du inte det första gången då? Rör inte min Ingvar. Du flyttar ju Ingvar efter vad du själv tycker hela tiden. Ska du fortsätta fuska vill inte jag vara med. Jag fuskar inte. Tvia, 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 tvia. Nu slår jag här, nu blir det en fyra. Nu tar jag ut Ranfeldt. En, två, tre, fyra. Slå bort Ingvar, han är ute. Du får inte hoppa över din egen tom. Tänk att jag får det va? Tänk att jag får det va? Sen har jag kommit underfund om annan sak också. Vadå? Ja, ni sitter här och spelar med falska tärningar. Anklagar du mig för att fuska? Påskkärring! Det kan man säga, ja. Och jag säger bara det att ni tre Ebba Busch. Hörde du? Ta dig i kaninsnippan, Mona. Ja, jag vet vad snippan är. Nu lugnar du ner. Ska jag lugna ner mig? Nu lugnar du ner. Ska jag lugna ner mig? Om inte du hyfsar till dig, lugna ner dig, dämpa ner dig lite granna till, så kommer jag flätta till dig. Och då kan du käka dina morötter själv. Sorry, ber om ursäkt för skräckligt. Ja, ni är lika goda fuskare bägge två, men Eva Ros, hon spelar ärligt. Vem fan är Eva Ros? Varför frågade du inte mig om jag ville vara med i Mello tillsammans med dig, Eva? Vi kan inte hålla på med det nu, men jag säger bara att det är roligare att spela ett spel med någon som spelar ärligt. Tänk, det tycker jag också. Jag är lugn. Är du lugn? Fullkomligt lugn. Alltså nu spelar vi. Ja, jag vill inte spela så länge som ni fuskar. Ska du säga som läs direkt ifrån manus? Vad menar du med det? Ja, men vad då? Ditt manus ligger ju här. Jag måste ju läsa alla. Här tycker jag är van vid. Ska du spela? Ska vi inte spela? Jag vill inte spela. Jag vill inte spela. Jag vill inte spela.